Det är vi som är en del av Heartless arrangörer och vi arrangerar Heartless Live som är den 16-19 maj. Det kommer hållas till på Risön utanför Uppsala och det erbjuds transport dit. Det är ett bylive med centrala roller som är färdigskrivna så att det finns utrymme för egen del att skriva på, men det finns lite redan skapade relationer åt alla. Vi har fokus på relationer och statusspel och det kommer erbjudas mycket te, mycket kakor, mycket galenskap och mys. Om ni vill nå oss någonting så är det bara att hugga oss under hela prolog. Vi kommer vara här hela tiden allihopa och gå runt i våra sjukt snygga tröjor. Vi har även en programpunkt på söndag där vi leker, fikar och berättar mer. Så kom gärna då, det droppar in under hela tiden och vi kommer öppna vår anmälan nu.